Vi är kommit till Nöjheten uppe över Kölsmar. Ja, vi är kommit. Ja. Hör du, har vi fått hösten där? Nej, det är ju riktigt fint väg. Ja, och det är ju bara det var så varmt och gott. Det var så lånt väg. Både att du var uppe annars? Ja, det var i Besanningslen. Ja, just. Ja, det var faktiskt det grått folk. Ja, vad roligt. Jag hade ju morgon i prövtid. Värmt före vi går. Ja, men bara uppe annars är det. Ja, nej, det var bra. Det var så fint. Måste du ha fiske? Ja, jag vill ha fiske. Jag var mörkt och mest. Ja, jag tror jag bara för första gången. Jag är 30 år sedan jag på. Men stömmes det. Men här, hur kan du? Nu har jag sett när jag sagt att om så långt jag alls tar mig av vätten och då jag tar rullatorn och så lämnar jag in tröjorna i avvägnen och så säger ni. Ja, men jag vill att Kertin rör sig så pappa röstar in. Nej, men här är kräran. Ja, men det är inte. Man säger inte att jag tog 20 år när för tärnet i kropp. Det är en fatane. Ja. Erken är själv. Ja, men har du hjälpt så min dag till för vi har kodgrad? Ja. Jag bråkade slet av august. Ja, jag har bråkat stånd. Det var i juli här jag började frösta. Ja. Ja, men vi får hoppas att det är det. Ja, och för varför säger snart gudflick, Larsmas flicka, den 10:e, ja. 10:e augusti. Ja, nu var det. Då ska man säga att det blir att gudflicken kommer till. Ja, jag ber han en dag till. Ja. Till Lars. Ja, det var hövigt själv. Tog dit så att folk tror på folkets system så håller laget muslar. Ja, just det. Ja, visst var det kul nog. Ja, jag är kul och kär. Och de var missa bekymra lite i sak. Ja, jag hör det. Ja, de fann inte alls närmusla. Ja, nu har det inte ord. Ja, de var de. Det är inte så att den muslan gör att det är bra vän. Ja, ja. Ja. Ja, nu har jag bråkat bara att i Pissanislin där nu, men jag har känt och är fint där. Men nu har jag sett det han uppe. Ja, jag vill nästan mig den muslan. Ja, ja, den var hemskt smal. Ja. Ja, de var mycket bekymra. De har varit alldeles glatt och de säger hej på dig, de har haft med skolan. Ja, jag tar till avverket. Ja, men det är dåligt. Ja, sedan har vi även Lennart Stenberg från Naturhistoriska museet som har bort sig då. Jaha. Och han har inventerat blommor. Jaha, ja. Har han funnit när det är stilt? Ja, men jag blir inte en halv dag i alla fall. Ja. Han har skrivit mycket böcker den här. Ja. Ja. Så är mycket folk som kom här. Ja, som är verkligen himmel. Som är med vinter att de ska komma. Ja, men det är oroligt att det är intressant område. Ja, ja. Hör du, det var ju över kultur. Vi går hit. Ja, det gick bättre än vad jag tror. Ja, det gick ganska bra. Men så grej också, det sa att det skulle vara så mycket. Ja, det var mycket. Det var mycket, ja. Ja, men det gick ju bra. Och Leot sa ju att Solveigs bok har haft dödshjälp på grund av att Solveig kom där förra sig. Ja, just precis. Men det gick ju bra. Ja, just det. Och så var det Karin och Oster som var invigningen. Ja, det var så trevligt. Ja. Och tyckte. Ja. Vi fick ju äta rabarberkrim och grejt. Ja, och så gav jag en baga mjölk. Jag tänkte så här att du ska få klippa av fröet och officiellt. Men vi har inte ännu så pratat. 3-4 minuter väl. Ja, nu får vi dansa. Hälsar vi väl Karin då för välkommen som ska göra en invigning av Kulturveckan. Varsågod och välkommen Karin. Tack.
tackar. Det är alltid roligt att vara i Lansjärv. Det har jag varit under årens lopp några gånger. Och jag vill säga så här att Lansjärv betyder någonting särskilt för mig. Det har jag sagt flera gånger också att ni som har hört mig tidigare. Lansjärv har någonting som väcker nyfikenhet om egentligen bygden som sådan. Och det gör det ju mer man läser historien bakåt. Därför att i Lansjärv har ni på ett väldigt annorlunda sätt samverka. Ni är den by, den samhälle, åtminstone i Överkalix kommun, som har haft flest föreningar kvar. Och även om det har varit tufft att driva flera olika föreningar, och jag vet att det ibland har varit kamp om olika saker, så tror jag faktiskt att det är det som har gjort att det på något sätt ändå, när det har gällt och varit tungt och svårt, så har ni gått samman och så har ni löst det på olika sätt. Det finns alltså en oerhört stark ådra, en stark nerv, en stark rot i den här bygden som jag tycker är så fantastisk och väl värd att ta hand om. Kanske är det här mångfalden utav kulturaktiviteter, kultur i många olika skepnader. Och inte minst nu sist när vi får en författarinna i Lansjärv, sista utposten, som är fantastiskt bra. Och det ska vi vara oerhört glada och stolta över att vi har en författarinna här från bygden. Vad månde hända? Sen vill jag säga så här att jag pratar med Blenda. Var är du, Blenda? Gammal släkting till mig, långt bak i leden på min mors sida. Blenda, hon säger, känner du igen mig när jag kom här? Och det gjorde jag. Blenda känner jag mycket väl igen. Som liten flicka var du ofta i grannhuset där jag bodde och växte upp. Du berättade åt mig här på trappen att ja, men nu kommer de inte längre. Vi blir färre och färre. Och då skulle jag vilja säga så att ja, så är det nog i dagens samhälle. Vi ser ju att urbaniseringen har blivit så oerhört stark och kraftfullt. Alltså det finns idag städer som växer bara som man aldrig någonsin har gjort i historien. Bland annat Stockholm är en av de städer som växer mest i hela Europa. Men, Blenda och ni andra, det finns en annan trend som vi ser växa underifrån starkare och starkare. Och det är framförallt bland våra unga. Vi ser också att Röda Korsets affärer växer, Myrorna, second hand affärer. Och på nätet säljer man massvis med second hand. Det kan man köpa hur mycket som helst second hand. Och flertalet utav dem som gör det idag, de tänker, de vill inte ha mer konsumtion. Man vill inte leva i de här stora städerna som klumpar ihop folk, som kräver väldigt mycket utav mig som människa. Man vill leva på ett klimat- och miljösmart sätt där kulturella värden betyder så oerhört mycket mer. Så att jag tror att det här i sinom tid, möjligtvis finns inte vi kvar här då, men jag tror att det kommer att vara en backslash så att vi kommer att se en gröna våg växa igen. Titta på Nattavaara by. Nattavaara som jag läste om i morse i NSD. Fantastiskt att de har, hur det nu kommer sig, men inflyttning i bygden. Och har mängder utav små aktiviteter. Och där sa då någon att, jo men vi ligger centralt. Vi ligger 5 mil från Gällivare som är arbetstillfällena där de ges. Och då räknar man de här 5 milen körtid. Alltså tiden är oerhört viktig. Så därför tänkte jag, ja, Lansjärv ligger lite mitt i. 40 minuter ner till Överkalix. Jag vet inte hur långt ni har till. 9 mil till Gällivare. 9 mil upp till Lansjärv. Till Gällivare. Till Gällivare. Alltså en körtid på en timme.
Det är inte mycket i dagens läge när man ska pendla till ett arbete. Det är väldigt kort tid. I Stockholm får man pendla 2 timmar om man ska färdas från där man bor till dit man jobbar. Så ser kommunikationerna ut. Så därför känner jag tid och är oerhört viktigt. Och Lansjärv kunde faktiskt ligga mitt i den här nya utvecklingen som vi ser kommer mer och mer till vårt land. Så med det tycker jag, Glenda, jag ser ljus på framtiden. Jag tror det finns ett embryo till någonting oerhört starkt och gott. Jag sitter som ordförande i Nordiska rådet. Och jag ska berätta, inom Nordiska rådet i Norden har vi parlamentariker som sitter med i denna församling. Vi har håller på med en stor forskningsrapport där man tittar på hur ska vi klara välfärden fram till 2030. Hur kommer det här att se ut i Norden? Och de rapporter vi har fått hittills som har presenterats för oss i våras visar att Norden, då pratar vi om nordiska länderna, vi kommer att växa i befolkning med 3 miljoner ungefär fram till 2030. Och ni vet, 2030, det är vadå, 17 år. Det är kort tidsperspektiv. Så visst i Köttingen går det att få någon inflyttning också till vår kommun och till Lansjärv. Jag tror faktiskt att det finns sådana förutsättningar. Men då måste man fortsätta vara aktiva på nätet. Visa era vackra bilder på nätet. Det är där världens befolkning går in och söker kunskaper. Det är där man tittar. Jag googlade på Lansjärv igår. Och till min förvåning, jag var förvånad. Det är så oerhört mycket träffpunkter på Lansjärv. Och där hittade jag en bild på någon av de här Google-punkterna om Lansjärv. En bild som, det såg ut som en runsten. Den kanske finns här. Och där står det, kultur är människans identitet. Finns den stenen här, pappa? Och jag tänkte, fantastiskt! För det är precis vad det är. Kultur är människans identitet. Kultur i samhällen formar ju människor. Kultur som är öppen, inbjudande. Precis som man alltid har känt när man har kommit till Lansjärv. Här är öppenhet, här finns en mängd av kultur. Eller hur, Brenda? Ja. Tänk på dina mästerverk där inne. Ja. Och med det så är det så här, jag känner roligt börja komma, som en känd tornedalning brukar uttrycka det. När jag åkte genom samhället i Bränna så gick de och mätte ut marknadsplatserna och målade så här streck. Och så tänkte jag, shit, så häftiga veckor vi har framför oss. Nu far jag upp till Lansjärv, inviger denna fantastiska kulturvecka. Som jag hoppas verkligen att vi alla i våran bygd ska få njuta utav. Och kunna sprida vidare ut i världen med massor med fina bilder. Och med det så förklarar jag kulturveckan i Wien. Tack. Och nu innebär det att vi bjuder på... Välkomna in! Ja. Gunvor! Och lite rabarbersoppa. Smörgås. Med bröd som är bakat av den där Carlsberg-killen. Han kommer från Stockholmstrakten varje sommar och är på ett jättebrott. Och sen en kopp kaffe på det. Välkomna in! Och sen kanske Karin står lite till förfogande om någon kommer med frågan. Då går vi in. Välkommen in. Aldrig tjocken på. 463. Ja, här för 163. Ja, och här finns det att köpa bolta. Ja, hemma hos mig. Ja, just. Så finns det på internet. På internet. Bokus och CD och Alibris och lite olika. Ja.
söka sig till sommaren och kan se upp att det här kulturveckor som vi ska ha. Ja, då kan vi höra ihop Folkets hus hemma här. Ett rensat Folkets hus i början så kan vi sitta undan i bak. Eller böckerna. Men välkommen till den ljuvliga naturen. Och, du, sitter du här? När blommor blåstar in vid källans strand, när trastar drilla i den gröna tälten, i furuskogets tysta dunkla land. Så här var bra torsdel. Ja. Och fredag, det var jobbigt. Det här jag hittar utställningar i Folkets hus, men överensstämmer. Gula mojter. Ja, hon är gula. Ja, just det. Ja, så, i deras föreningar finns ju 75 år. Men när vi gör reportagen på tävlingen, ja. De har ju varit ute över hela med bingo. Ja, just det. Ja, ja. Det här kommer så smalt. Ja, men sedan var vi vid floden att lite sånt. Och det är ju det sa ju. Han började ju åt det fint där. Ja, de här. Ja, ja. Och så berättade jag att det var en Malmberget där jag spelade och var ju på flottan. Ja, just det. Ja. Så här var grönt. Och du säger att jag var med för din sommar, George, för kultur, och jag var i Folkets hus och så började jag minna. Ja. Och så idrottsföreningar och så försämringar och ja, intresseföreningar. Mm. Och vuxenskolan var vi med i PRO över det här. Och, yeah. Och så privatpersoner. Ja, just det. Ja, de som har ställt ut det och det här. Ja, men det var ju och löjden där på hela dag. Ja, då, en Hansson Staffan, de hyllar baka. Ja, just det. Ja, de lyckas är bra för det här med uppkuggen. Ja. Och så var den Algot och Smikar. Ja, det är flera planer. Ja, och jag var hyfsat befolkning. Han gör som storplanen han hämtar på. Och hej. Och sedan har vi öppet hus när oss har lite del. Så om den, vad har vi då? Ja, just det, då har vi i kyrkan. Ja, då var det att det där är utställningar och grejer. Ja, med saker och brödkräm. Ja. Där fick man veckan i Sverige. Ja, det har jag sagt. Ja, det är. Och när man hörde, jag var maren i uppe lite trisk. Ja, jag var lite mycket folk. Och jag var ett folk, men jag tar ju veta på den där ferien dit hör. Nej, minns jag inte av det. Nu har man så hört att det var så, alltså, det ferien dit. Nej, och samma med det här med vägen, att du får allt spille och du tar hisk och förmör med honom. Ja, nu har det mycket, men inte alls med det. Det här har varit bra, sedan var jag givet. Med folk att det gillar vara. Här var rätt mig, men här var roliga personer som kom. Ja, de var grönt intresserade. Ja, det var bara så att den här offersten eller Satan som jag har. Så här var bra. Och Malmdén då? Ja, då har vi ju, då var det ju det där förkastningar till barnpräst. Ja, jag gillar att säga, jag var imponerad. Det här märkt vi att det är 25 meters förkastningar bort. Ja. Ja, och de som var vet de var grymt intresserade. Ja. Ja. Så här var det.
Men här ser man alltså den här förkastningsbrant. Det var ju alltså efter istiden den bildades. Ja. Efter, eller före förkastningen, så hade vi inlandsisen. Har nyligen då smält bort. Och då är det då för 10 000 år sedan. Mm. Och sen efter förkastningen så har man får vi en bergrörelse uppåt. Backen stiger uppåt. Och det är på grund att efter, om vi säger jorden består ju av 7 plattor som rör sig i förhållande till varandra. Och just den här platsen, då har det blivit sprickor. Sprickor i berggrunden. Som gör att vi har fått den här rörelsen när isen smälter bort. Och trycket lätta. Mm. Mm. Är ni med? Då blir den spricka mellan i själva plattan. Jo, i plattan, ja. Och det här är alltså... den platta vi befinner oss på. Det är ju som 7 plattor över hela jorden. Det är den här euroasiska plattan. Mm. Eller baltiska. Så är det nostalgifilm. Ja, då vi fick säga det ju. Hur det snika kara och kuno är på en sån här film. Ja, det är tydligt att vi inte håller film där som vi känner. Nej, det tror jag är lika bra. Men alltså, det var ju mycket grejer som vi hade förut. Oj, oj, oj. Nu har vi kämpat upp på höjden. Ja, jag minns du att NATO har bildat ett par till föreningar? Nej, jag minns inte, men jag har ju bildat varje liv när det är bara pojkar. Jag tror att 68 tror jag har bildat. Ja, nu har det ju bara 70-tiden. 68, jag bildade 70-tiden att jag bildat. Ja, nu är det. 68 tror jag först gick jag över till bingo. Sen 69 då har jag börjat på 70. Men det här var ju roligt alltid. Ja, nu är det ju. Och så sedan har jag då Tejsten. Då är Maria... Och Ingrid, Blom Ingrid och Ers-Marie, de har ju packat dem då. Ja, de fick ju silvsökerum. Ja, de har inte ingredienser, så det kom packat allt det här. De säger att de skulle ha kommit sig länna med. Ja, det var mycket folk som ville. Och så sedan då var en hevig underhållning i befolkets hus. Ja, det var en Roland Andersson. Och Ingemar Landström som Paul spelat. Det var främmat Oskar Lådland. Ja, det var Bifast Lådland. Ja, han spelade ju också det här. Lokomobilen. Ja, just. Båpikar visar vad han tänkte. Ja, just det. Ja, men det här var grönt fint. Ja, det var det. Han ger runt i bergen och står i dopstävlen. Han håller att jag vill ha. Han kommer inte att han blir i kväll i lov. Och så ser man, det här ser våra trädgård här färdigt. Ja, det var så dåligt väg. Ja, det var ju så rent så jag tycker inte alls att det är rent. Och sist in då. Ja, då var det ju den där beningen. Ja, det är ju torrt. Ja. Och lägen var inte riktigt bra. Nej, jag tror Gober och Silke var inte helt bra. Nej, det var nog inte riktigt bra. Jag var lägen sedan vi hållade lägen. Ja, nu fick vi kraft instruktioner att den skulle vara kraft äldre, men ni tyckte det skört den. Nej, men det var roligt i alla fall. Ja, men det var till lite hissig, men det var inte stå. Ja, men det är så värt det var. Ja. Jag tog längt. Jag tog längt sitt ihop med värt det. Nej, det var så bra. Uppar ner. Nästa runda vart. Ja. Nej, men du vet, här är ju bara vält.
Det är ju ingen riktigt slätt. Nej, det där var ju bara... Heja Blenda, heja Blenda! Varenda hon är jäkligt på att slå. Ja, hon är född med lien ska jag säga. Ja, det syns ju. Men stackars blåklocken. Ja, det kan väl skölpas. Ja, det nu tänkte jag tänkte blända. Ja, fem i hoppet. Ja, men vi är i att jag har gjort fel i hoppet. Ja, just det. Och har jag packat på röret. Ja. Så här var det. Här var det ni. Ja, vi var bra fel. Ja. 16 fick jag bara in i beskedet. Ja, ja. Men det var i alla fall fel. Och så ser jag bara så avslutning på det här kulturvik. Och här var ju att vi tårtkalas. Ja, vi var tårtens till förbannelse. Ja. Och här var mitt i folk uppe att dö. Och en Alf Andersson, han är en bra person. Ja, han är bra. Det är ju fantastiskt. Sommar och sol, havet och vinden på loppet har fjol. Sommar och sol, en himmel så blå som mjol. När dagen blir roligt och dagarna blir god, då tar jag till det eget lite fler. Jag får mig lite ramsa så jag hittar på som handlar om det bästa jag vet. Sommar och sol, havet och vinden och dött och kaffe i bord. Sommar och sol, en himmel så blå som mjol. Så jag gillar ju också totalt sett som Lippman sa jag gick bra. Och i så började vi täckskoja för att vi är Kim. Ja, täckenskoja. Men det är ju då är det tur att vara turist då. Ja, några är dem så kan se det. Majoritet, ja. Så det är ju så. Ja. Nå, men hör då, i mitt av Sajsut, jag var på att gå hit under augusti, Mani. Ja, vad skulle vi ta hit då? Ja, du var det. Det var han är så lugnt till det. Ja. Där blir jag verkligen att mörka. Men jag tror vi kommer att vara självströmmiga. Det är 15 juli, så premiär. Ja, inte självströmmiga. Nej, inte helt, när vi är i fall i korv eller kött. Ja, nu får jag igen. Ja. Men får väl från ett städ väl lågt. Ja. Och så säger jag, när vi är en ankoping. Hebera. Ja, hebera, okay. Men i alla fall den 31 var löjd i den kommen Sven-Ekla i Österbrennätsutninga. Och jag är i bemöjd. Ja. Klockan ja. Ut. För vår så har det. Ja. Kan man ställa från och att ja, just. Och så ser jag, för 1 september, då blir det, eller jag är uppe på planet, tror jag listan på försämringar. Det är äldres dag. Ja, jag har första september. Ja, sånt det. Ja. Jag har bra glömma, hur gör det ner det där bestämmelsen? Ger det fram? Ja, jag tror... Hur var det om en viss ålder? Ja, en viss ålder, men ja. Men det bra glömma. Ja, det har jag för att vara inne, det var jag för ung. Ja, så, ja. Men här är vår. Och att jag är en man så fin, Lara, helt. Nej,
en tråkig hilden. Men hör då, men då har vi alltså gått bort så här hastigt. Ja, det är just en Roland Sköld på den 63 år. Och vet känd för familj. Ja, hej. Och när vi inte med till morgon sa ju mannen här. Ja, vi får tack för oss och ja. Hur vi är så bra. Tack för det har jag hört. Ja, jag var stöjt om. Ja. Och så nästa morgon. Ja. Hej, hej. Ja.